Hej och välkomna till del 2 av den här Scratch-kursen. I den första delen så tittade vi lite på hur Scratch fungerar och vilka block man kan använda sig av. Och i den här delen så tänkte jag att vi skulle komma igång med själva programmeringen och dra in våra första block. Det första du behöver göra det är att ta fram en dator med en internetuppkoppling och en webbläsare. Det går även bra med en iPad. Men i mobilen kan man än så länge inte programmera i Scratch utan bara köra Scratch-programmen. Så att en dator eller en iPad behövs. Och så en webbläsare, vilken som helst. Då kan du gå till scratch.mit.edu som är Scratch webbadress. Och när du har kommit till scratch.mit.edu så kommer du till en startsida som ser ut ungefär som den här. Här ser vi lite tidigare Scratch-projekt som andra har gjort. Men det vi ska göra det är att gå upp till den allra översta menyn och trycka på knappen Skapa. När vi har gjort det så kommer vi rakt in i Scratch-editorn. Och det är här vi kommer att sitta och skapa våra program. Vi får också en liten handledning. Den kan vi ta och stänga nu så får vi plats. Scratch är uppbyggt lite grann som en teater brukar jag säga. Och det, precis som en teater så finns det en scen. Och scenen den är här borta till höger. Mitt på scenen, det är här som allting kommer att hända. Och mitt på står redan vår första skådespelare. I Scratch så kallas skådespelarna för spritar. Och den här spriten, katten Scratch, den ska vi använda oss av för att skapa vårt första spel. Under scenen så har vi vår rolllista eller spritelista i Scratch. Och då ser vi att här nere ligger också en bild på katten och den är dessutom blå markerad så här. Det betyder att det är just katten vi ska programmera nu när vi börjar. Det finns också lite inställningar för varje sprite som vi ska titta på om en stund. Till vänster om scenen och rolllistan så finns den här stora blanka ytan och det är där vi ska skriva vårt manus till den här pjäsen vi ska skapa. I Scratch så kommer jag att kalla det för skript eller program. Och vi skapar ju våra skript eller program genom att dra in de här blocken. Och blocken finns i en lång, lång lista här till vänster. Och de är färgkodade efter olika kategorier. Och då kan man antingen scrolla upp och ner längs hela listan så här för att se allt. Eller så kan man trycka på de här genvägarna till vänster. Där man kan hitta alla block som då har med utseende att göra. Eller med händelser eller kontroll. För att snabbt hoppa till rätt kategori av block. Det första vi ska göra nu alltså det är att programmera katten. Och jag tänkte vi skulle göra ett spel där katten springer fram och tillbaka. Så det första vi behöver göra det är att få katten att röra på sig när vi trycker på den gröna flaggan som ligger här uppe. Den gröna flaggan är startknappen i Scratch. Till höger om den ligger en röd knapp som betyder stopp. Om vi trycker på den gröna flaggan nu så händer ingenting därför att vi har fortfarande inte berättat för Scratch vad vi vill ska hända. Så det vi behöver göra det är att säga åt Scratch att vi vill att katten ska lyssna på när vi trycker på den gröna flaggan och vara beredd på händelser. Och just händelser, de ligger ju här under kategorin, den gula kategorin händelser. Och här ser vi att det översta blocket det är när grön flagga klickas på. Om jag tar tag i det och drar ut det här i den stora, stora skriptytan och släpper det så har jag börjat programmera. Jag ska ta och göra det lite större här så vi ser bättre. Så där. När grön flagga klickas på, då ska det hända någonting. Och ni ser att det sticker ut en liten utbuktning här under. Så här går det bra att koppla på andra block som berättar vad som ska hända. Fortfarande är det så att om jag trycker på den gröna flaggan så händer ingenting. För det enda vi har gjort det är att säga åt Scratch att vi vill att katten ska lyssna på när den gröna flaggan klickas på. Men vi har inte sagt vad vi vill ska hända. Och vi vill att katten ska gå framåt. Så vi tar och går till rörelse. Trycker på den blå kategorin så ser ni att det översta blocket är det här gå 10 steg som vi tittade på i förra delen. Och när jag tar tag i det och drar det ut så kan jag släppa det någonstans mitt i ytan. Men om jag håller mig nära det tidigare blocket så ser ni att det blir som en liten skuggbild där. Och det är Scratch sätt att berätta för oss att de här två blocken passar ihop. Och om vi släpper då så plopp hoppar blocket absolut rätt, precis som en legobit. Och nu har vi skrivit början till vårt allra första program. Vi har sagt att när grön flagga klickas på, då ska du, det vill säga katten som vi håller på att programmera, gå 10 steg framåt. Nu kan vi testa och trycka på den gröna flaggan och se vad som händer. Plopp, katten hoppar framåt 10 stycken pixlar. För varje gång jag klickar så går katten lite längre fram. Om jag trycker många gånger så kommer katten till slut att gå hela vägen bort till kanten. Men inte längre, för Scratch har en inbyggd funktion som gör att katten inte kan gå utanför scenen. Och det är jättebra, för då kan vi ta tag i svansen här och dra tillbaka honom igen. Och så kan vi testa och klicka hela vägen bort igen. Okej, bra början. Men vad händer då när katten kommer till kanten? Om vi vill att katten ska vända sig om och börja gå tillbaka igen,
Då måste vi berätta för datorn och för Scratch att vi vill att det ska hända. Och då kan vi använda ett annat rörelseblock som heter om vid kanten studsa. Så jag tar tag i det och så släpper jag det efter gå 10 steg. Och Scratch läser ju instruktionerna i ett block uppifrån och ner så att när vi trycker på den gröna flaggan, gå 10 steg och om du rör vid kanten så ska du studsa. Nu drar jag tillbaka katten en bit ut och så testar jag och ser vad som händer när jag kommer fram till kanten. Sådär. Katten vänder på sig men börjar gå i taket upp och ner. Hela vägen bort till andra kanten om jag fortsätter att klicka. Och då vänder den på sig igen. Okej, varför vänder katten på sig upp och ner då? Jo, i Scratch så betyder studsa, rotera ett halvt varv. Och om vi tänker att vi går rakt framåt så här och så kommer vi fram till en vägg. Och så ska jag rotera ett halvt varv. Då blir det ju som att jag går med fötterna uppåt. Och det är precis det som händer med katten också. Om vi inte vill att det ska hända, då behöver vi ändra rotationsstilen på den här spriten, katten. Att ändra rotationsstil på en sprite, det gör vi genom ett block som heter just Sätt rotationsstil, som också ligger här under rörelse. Sätt rotationsstil vänster-höger, det kommer jag släppa mellan den gröna flaggan och gå 10 steg. Under vänster-höger här så finns just de här tre alternativen. Och det standardalternativet som är valt i Scratch, det är rotera. Så om vi låter det vara rotera, då kommer katten att bete sig precis som den gjorde från början. Det vill säga att när den kommer till kanten så kommer den att vända sig ett halvt varv och gå i taket. Om jag istället väljer rotationsstil vänster-höger, då kommer precis det som vi vill hända. Det vill säga att nu får spriten bara vända sig rakt åt höger eller rakt åt vänster. Det betyder att katten nu går rakt fram åt ena hållet. Och när den kommer hela vägen bort till andra kanten och studsar så roterar inte längre katten ett halvt varv utan håller sig på fötter. Det sista alternativet till rotationsstil det är rotera inte alls. Och det skulle vara bra kanske, nu kommer ju katten att gå baklänges för då kommer den alltid stå åt höger. Därför att bilden på spriten här nere är vänd åt höger. De här olika rotationsstilerna använder man vid olika tillfällen. Till exempel så skulle man kunna tänka sig att man bygger ett rymdskepp som ska kunna köra i alla riktningar. Då är det bra att kunna låta spriten rotera hela varvet runt. Eller till exempel om man gör ett bilspel där man ser bilen uppifrån. I det här spelet vi ska göra nu, då passar alldeles utmärkt att katten bara ska kunna gå fram och tillbaka och då är vänster och höger bra. Så att nu har vi början till ett spel. Vi har en katt som går framåt och bakåt och rotationsstilen är satt till vänster och höger så vi slipper se att katten går upp och ner. Men om vi nu vill att inte ska behöva klicka så här hela tiden om och om igen för att katten ska gå utan vi vill att katten ska gå av sig själv, då behöver vi använda någonting som kallas för en loop och det ska vi titta i nästa del av den här digitala lektionen. Så häng med till del 3.